Vi ska röra oss vidare. Vi ska röra oss till Örebro och Per Elvingsson. Du har förberett en presentation om er trafikstrategi. Tack så mycket. Kul att få vara här. Och Örebro kommun då. Ska ni strax få se här om jag klarar att växla bild. De flesta vet kanske var Örebro ligger, men vi är ju lite söder om Leksand. Och lite större, det blir faktiskt en faktor 10 större än Leksand faktiskt, med era 16 000. Vi har ungefär 160 000 och växer väl med något tusental om året ungefär. Vi är en ganska transporteffektiv kommun i det att vi har en stor del av befolkningen i själva staden. Men vi har ett hyfsat stort omland också, ungefär en femtedel brukar vi säga som bor på det vi kallar landsbygd då. Vi har universitetsstad och vi har en platt topografi. Det som varit Örebro vet att det är inte så vackert här. Vilket gör att vi bidrar ganska starkt till att vi har en hög andel cyklister. Det som är orange på kartan här är vår nuvarande översiktsplan, utbyggnadsområden för bostäder. Och det som är röda cirkeln är 5 kilometer från slottet. Så det betyder att det mesta av tillväxten försöker vi fortfarande hålla inom det här 5 kilometer som vi har någon slags som radie som cykelavstånd då, eller cykelväg i stan. Resvanor, så ser det ut lite grann ungefär så här. Att vi har en ganska stor andel som går, cyklar eller åker kollektivt. Eller stor, det beror på vem man jämför med såklart. Men vi ser att det är en liten förskjutning i alla fall från 2017 till 2023. Vi tar väl de här förändringarna med en liten nypa salt eftersom det är allt sämre svarsfrekvens på de här resvaneundersökningarna. Men det vi har sett från andra data, mobildata till exempel, och som stöds av den här undersökningen är att antal resor faktiskt har gått ner också. Och det verkar ligga kvar nere med 10-15%. Jag tror det var VSB kunde visa också för storstäderna ganska härom veckan kom det någon rapport kring det. Och att ekonomin gör att en del har ställt bilen och börjat cykla istället. Kanske det som vi på någon utsträckning ser här också då. Man kan säga att bilresandet har antagligen gått ner lite grann. Vi har inte jättebra trafikmätningar tyvärr så vi kan verifiera det. Utan vi mäter ju bara i vissa punkter så vi har ingen bra totalbild av hur folk rör sig i nätet egentligen. Men det vi kan säga i alla fall som grund för det jobbet med trafikstrategin och egentligen innan dess också, eftersom vi ska visa senare så har vi en stor satsning på BRT genom stan. Det var ju trafikprognoser som på något vis ger ett framtidsscenario eller en visualisering av hur kan framtiden bli med och utan åtgärder då. De här bilderna är från 2016 och bygger på lite högre befolkningstillväxt än vi har nu då. Så att om den högra bilden är 2040 eller kanske 2050, det får vi låta vara osagt. Men själva utgångspunkten är i den vänstra bilden att vi har samma fördelning av resandet som vi hade då. Och den högra att vi faktiskt har nått de målen som vi hade i det dåvarande trafikprogrammet. Då kan man se det som är grönt en minskning av trafiken och det som är rött en ökning. Så det blir ganska stor skillnad helt enkelt beroende på hur vi utvecklar trafiksystemet. Och att man ser ganska tydligt att det blir problem med köer och trängsel om vi inte gör någonting eftersom befolkningen växer. Då kan vi inte fortsätta som nu. Det har vi, tycker jag, fått en väldigt bra förståelse för tack vare det här typen av modelleringar. Så det var också en utgångspunkt när vi började jobba med den här trafikstrategin som vi har försökt hålla ganska kort. Jag tänkte prata lite om de här 3 första delarna då, vilka mål vi har, en övergripande strategisk inriktning och ett antal prioriterade insatsområden. Vi har försökt som sagt att hålla den ganska kort men har i gengäld då ganska mycket material i bilagor. Den här finns på webben att kika på för den som vill. Men dyker in lite grann på de här 3 kapitlen kan jag säga. Och då har vi politikerna i Örebro kommun enats om detta som ett övergripande mål. Andelen resor till fots, cykel och kollektivtrafik ska öka och i Örebro tätort ska antalet bilresor minska. Så då snackar vi inte längre andelar utan absoluta tal. Antalet ska minska trots att befolkningen ökar. Och det tänker jag vi har en hel del verktyg för. Vi ska återkomma till dem som också är politiskt accepterade. Sen så exakt hur mycket, då har vi försökt räkna lite grann på det. Det här hade jag tänkt skulle hoppa fram som lite fler bilder men nu är inte det i bildspelsläget så du får allt på en gång. Det man kan se till vänster är totalt för Örebro kommun och den vänstraste stapeln av dem är ju
resvaneundersökningen 2023 då. Och så har vi räknat med att det här antalsminskningen av biltrafiken ska uppgå till 10% till 2040. Det är ju inte jättemycket, men det man kan se är ju att ungefär var 50 bilresa ska försvinna i hela kommunen. Men då mittkartan där kan man se vad som är rött är innerstad, grönt ytterstad och det som är lite ljust är ju våran landsbygd då. Och förutsättningarna skiljer sig en hel del. Därför har vi då differentierat målen så att man behöver göra mycket mer. Det är större förändring för de som bor i innerstan. Ungefär kommungenomsnittlig förändring för ytterstan. Och på landsbygden säger vi och inser vi att bilen kommer ju vara det dominerande färdmedlet även i fortsättningen. Så där förväntar vi oss inte någon jättestor förskjutning, även om vi hjälper till och försöker underlätta en förändring där också. Så är det framförallt de som bor i stan som har störst potential att ändra sig och där effekten blir som störst också. Får man tänka på att de här färdmedelsandelarna är ju inte så, de svarar ju inte mot någon exakt kvalitet i miljön eller i stan eller så, utan det blir mer ett slags inriktningsmål. Så därför har vi en kompletterande mål också som man ska kalla kvalitetsmål kanske. Det är vad vi faktiskt vill ska hända då. Nu tänkte inte jag skulle gå igenom alla dem i detalj för de är, eftersom det är 8-9 stycken kanske. Men ni kan se lite grann vad det handlar om. Rumslig närhet pekar ju väldigt starkt på behovet, alltså korta avstånd till målpunkterna. Jag återkommer till det. Sen användbarhet för alla. Hållbar mobilitet, att det ska vara lätt och snabbt att ta cykeln. Och att det inte ska vara dyrare att ta bussen än bilen om man tar både restid och pengar. Trygghet, säkerhet. Vi trycker rätt så hårt på folkhälsa. Har vi kanske inte pratat så mycket om förut. Vi grundar ju det här i vårt Agenda 2030-program som ju är väldigt mycket kring social hållbarhet. Och då kommer ju de faktorerna upp mycket mer än vad jag upplever i alla fall har gjort tidigare i vårt planeringsarbete. Klimat är såklart med också, men vi har också en separat klimatstrategi kan vi säga. Så klimat är egentligen bara en av flera aspekter vi väger in. Och det är väl också en viktig sak att kommunicera att elbilarna löser inte de här problemen som vi pratar om. Utan det handlar om väldigt mycket mer. Allas rätt till mobilitet på lika villkor och vi har trängseln i stadsrummet där elbilarna såklart tar lika mycket plats som en vanlig bil. Men det känner de flesta till såklart. Det var det om målen. Sen beskriver vi en slags övergripande strategisk inriktning. Där en vanlig trafikstrategi kanske håller sig ganska mycket ner i vänstra hörnet. Hoppas ni ser vad det står då, men då står det ju fysisk mobilitet, alltså transportsystemet, de faktiska förflyttningarna. Men det vi vill komma åt är ju tillgänglighet, alltså möjligheten att nå de funktioner man är intresserad av. Och då finns det ju som de här forskarna då kallar triple access planning, att man får tänka på 3 olika saker samtidigt. Det ena är ju digital tillgänglighet. Det har vi en bra byggd infrastruktur kan man säga i huvudsak, men det saknas ju kanske en del tjänster, det behöver fyllas på med mjukvara eller man ska säga för att kunna nyttja den till fullo och för att undvika resande. Och sen så har vi då rumslig närhet som vi kanske är det som skriver mest om i den här övergripande strategiska inriktningen, alltså korta avstånd till målpunkterna. Jag kommer tillbaka till det. Så vi har punktat ner det här egentligen i två enkla punkter och det är ju då första punkten då, minska behovet av längre fysiska förflyttningar genom rumslig närhet till vardagliga målpunkter och digital tillgänglighet. Och 2:an då, skapa incitament för att välja gång, cykel, kollektivtrafik eller andra delningstjänster framför privatbil när vi behöver förflytta oss. Ja, det är ju nedkokat liksom egentligen i 2 steg. Det är den första punkten. Om man skulle lyckas med den helt skulle man inte behöva jobba så mycket med incitamenten som vi snart ska se. Nämligen på den här bilden. Hoppas att det syns nu då, men det är ju så andelar från vår resvaneundersökning. Där det översta kan ni i alla fall se att det är lite lila färgat som är gångresor. Det är grönt som är cykelresor. Första raden är då alltså kortare än 2 kilometer mellan målpunkterna. Då ser ni att vi har 17% bilresor, men resten är då gång, cykel, kollektivtrafik. Och sen så minskar ju det här lila redan kring, efter 2 kilometer ganska mycket. Det gröna krymper ju successivt, så kanske efter 5 kilometer eller så tar ju bilen över som färdmedel då. Så om vi kan lyckas skapa korta avstånd till målpunkterna, vilket ju är målet, då har vi nästan löst problemet.
utan att vi behöver vare sig morötter eller piskor, utan då går man cyklar i väldigt stor utsträckning. Det är fysiskt aktiva resor och det är billigt, enkelt, smidigt för folk att göra. Så då krävs det inte så mycket insatser i övrigt. Det blir långa avstånd, blir det större andel bil. Ingen som är förvånad över det, men bilden ändå har, tror jag, varit väldigt bra i kommunikationen för att få alla att förstå vitsen i den frågan. Och det är en insikt som vi nu tar in i en ny översiktsplan som är under revidering också. Sen pekar vi ett gäng prioriterade insatsområden. Tänkte inte heller gå igenom dem i någon detalj. Den som är nyfiken kan ju kolla i själva trafikstrategin. Men det som vi ser är väl ett behov av samverkan och det som vi måste liksom trappa upp mycket. Vi jobbar en hel del med de andra punkterna kan vi säga. Vi har väl en del samverkan också, men det tänker jag att alla måste med och det måste vi liksom jobba mer med helt enkelt. Ska vi se, jag tror jag går vidare från den. Sen kommer ju den här intressanta frågan då, hur får vi fler att byta färdmedel? Och ni som följt det här känner ju till vad forskningen säger. Det finns en förkärlek för det vi här då kallar morötter. Man säger att men vi kanske kan ha lite restriktioner på biltrafiken, men först måste det bli mycket enklare att gå och cykla och åka kollektivt. Men allt talar för att man måste göra lite både och skruva systemet steg för steg i den riktningen. Så policypaket pekar forskningen som är vägen framåt. Där man kan väl nästan säga att det som kallas piskor här då, till exempel sänka hastigheten, omfördela ytor, bygga parkering. Det är det som egentligen skapar förändring, medan de här morötterna sänker ju trösklarna för att ta det steget. Att lämna bilnyckeln och börja cykla, gå och åka buss istället. Eller stanna hemma såklart och sitta och jobba eller vad man nu gör. Då ska vi se. Då tänkte jag bara nämna ett par skrytprojekt här då som vi håller på med för att visa att det faktiskt finns en politisk vilja att göra den här förändringen på riktigt. Och det här är ju inget beslut som tagit i med trafikstrategin, utan det var på rullning redan innan. Men vi bygger en ny snabbbusslinje som vi kallar Citylinjen, som är ett BRT-system med nya elbussar och en helt ny infrastruktur kan man säga. Och det som gör stor skillnad här, förutom signalprioritering, är ju faktiskt att vi tar en hel del utrymme från biltrafiken. Inte bara i utkanten utan faktiskt i allra centralaste delen av stan och gör busskörfält. Och bilarnas utrymme har väl halverats på de sträckor som är ombyggda nu då. Sen ska vi säga att det skapar inte jättemycket försämrad framkomlighet för bilarna, för kapaciteten sitter ju ofta i korsningspunkterna, inte ut på sträckan. Men vi kan i alla fall se att bussarna kommer fortare fram och att resandet har ökat på den här linjen, trots att den då inte är klar utan vi har bara nästan klara med etapp 1. Så har resandet ökat mer på den här linjen än vad den har gjort i nätet i övrigt. Då. Det här kompletteras också att vi ser över hela busslinjenätet och rätar ut, gör lite färre linjer. Några får något längre till hållplats, men de flesta får en mycket bättre bussservice där den där förändringen är gjord. Så här kan det se ut. Snygga hållplatsmiljöer, elektroniska tavlor och allting sånt där. Mitt i stan, så kom gärna och kika på det någon gång. Här är den andra faktorn som jag tänker har stor betydelse också för att skruva på systemet. Det första kan man väl säga handlar ganska mycket om omprioritering av gaturum. Där vi inte bara bygger BRT som sagt och har signalprio och tar körfält utan också får in en bättre cykelinfrastruktur och gång och mer grönska i gaturum. Så det händer ganska mycket på en gång. Det är inte bara ett BRT-system utan en hel stadsomvandling kan man säga. Sen så har vi fått en bra diskussion tycker jag då kring hur vi kan använda parkering som styrmedel. Och där har vi nu syns ju inte detta för ett bildspel hade man kunnat visa det som 2 kartor. Så under den första kartan ligger den nuvarande utbredningen av zonen. Man kan säga att det som är blått och ganska stor del av det som är grönt är då en utvidgning i ett beslut som togs här i oktober. Som kommer införas successivt till våren då, så att vi mer än fördubblar avgiftszonens storlek. Och också reglerar om en del av det som redan är befintligt då. Zon 1 är vår citykärna då kan man säga. Och zon 2 är ganska tätt inpå. Medan zon 3 är lite längre ut och det är mycket till att skapa en mjukare övergång så att man inte får väldigt många som parkerar exakt utanför zon 2 utan att jämna ut det helt enkelt med lite lägre avgift där. Då. Så
Ja, det gröna så tar vi 10 spänn i timmen och det blåa 5 kronor i timmen. I den röda zonen då Citykärnan har vi tidigare haft en progressiv avgift så det blir dyrare om man ska stå länge på gatan eller på torg. Det enda torget vi har som vi har bilar på. Det har tyvärr inte funkat så bra för det går att fuska sig förbi hur man betalar i olika system så kan man hacka sig fram, stega sig fram och bara betala 10 kronor i timmen hela dagen. Vilket är ett sätt att fuska sig en hel del med. Så nu har avgiften gått upp där. Men det är fortfarande så att ska man stå länge så är det mycket smartare och billigare att parkera ett parkeringshus. Så vi kommer också tidsreglera för att få ökad omsättning. I linje med vad Cityhandeln önskar då att vi får rull på platserna. Det är det viktigaste att inte affärsinnehavaren själv till exempel står på en p-ruta hela dagen utan 20 kunder kan passera på samma yta då. Så ytan är väldigt begränsad. Det som har fått, tycker jag, bra fart på den här diskussionen och insikt från våra politiker är ju en liten utredning som vi gjorde som vi kallar områdesvis parkeringsplan. Men där vi helt enkelt undersökte de södra delarna av stan hur mycket man får betala för parkering och hur mycket man borde betala för parkering utifrån de faktiska kostnaderna eller som beräknade faktiska kostnader. Kan jag säga. Och då eftersom vi inte tog betalt alls på gatan så kan ni se att vi gav bort ungefär 5 miljoner kronor till de som ville förvara sin bil på allmän plats. Medan man faktiskt även på kvartersmark då har haft lite svårt att ta betalt. Det beror ju delvis på att vi inte tar betalt på gatan för då har man inte så stor betalningsvilja att stå inne på gården om det nu är markparkering eller parkeringshus eller garage då. Men det är ett system som vi nu börjat skruva på genom att höja avgiften i ett större område. En tanke med det hela är ju såklart att få bort bilarna från gatan och få in dem på kvartersmark, vilket ju är i linje med vad PBL säger till exempel också att det ska ordnas på själva fastigheten. Den här bilden hade jag hellre visat som bildspel för det är flera bilder ovanpå varann. Men här är helt enkelt ett område där vi har, det kallas Fisktorget det här. Det ligger väldigt centralt i stan. Om man tittar till vänster här skulle man se slottet och Svartån. Det har vi nu bilparkeringar, bästa utsikten mot slottet. Plan på att göra helt om det här med start nästa år. En plan som har beviljats nu då. Kommer att se ut så här enligt den framtidsbild som finns. Och det är helt enkelt just det där att våga ta bort lite parkeringar och skapa andra kvaliteter som ökar stadens dragningskraft. För staden kan ju aldrig konkurrera med externhandeln genom att ha mycket och billig parkering. Där är man ju redan chanslös. Så vi måste ha något annat som gör att man vill komma till stan. Det ena är ju att skapa god tillgänglighet med andra färdmedel än bil, vilket vi håller på med bra cykelinfrastruktur har vi redan. Vi håller på med det här BRT-systemet. Och så skapa attraktiva målpunkter som till exempel att göra om en stor yta med bilparkeringar till en så här trivsam yta att vara på. Och det har vi gjort några som stod i rubriken att testa och permanent om det blir bra. Den har vi haft som sommargata ett antal år. Så alla är ganska väl förberedda. Sen ska jag inte säga att alla gör vågen för det. Utan det finns särskilt bland fastighetsägare en viss konservatism om man vill säga det så. Man är orolig helt enkelt för vad som ska hända när parkeringen tas bort. Men vi har testat det och fått väldigt bra respons från både besökare och affärsinnehavare. Så vi känns trygga med att det är en bra sak att göra. Sen så jobbar vi med som vi har kallat då för passa på-åtgärder. Och det är helt enkelt VA. Vi har ju som de flesta städer ett gammalt VA-system. Mycket ledningar som måste bytas ut. Och ofta betyder det att man får gräva upp hela gatan. Och är inte enkelt då utan att man flyttar kantstenen utåt 1 meter eller 2. Och istället för att ha en lite smal trottoar här och en rad med parkerade bilar har vi tagit bort tror jag, 20-tal bilparkeringar. Flyttat ut kantstenen och får en ny och fin cykelbana till nästan ingen kostnad alls. Och så försöker vi jobba så mycket som det bara går. Det är inte helt okomplicerat för det är lite stuprör mellan olika verksamheter och det gäller att vi har koll på varandra. Men har några kollegor som liksom har ett extra öga på detta och försöker identifiera de här åtgärderna som ju både skapar en bättre bild av kommunen, att vi inte och grottar runt på samma yta flera gånger utan att vi faktiskt passar på att göra allt på en gång och att vi får mycket för pengarna helt enkelt. Så en liten passa på-pott behöver man om man behöver ha bra koll på
på varandra helt enkelt. Det tror jag kan vara lättare i en mindre kommun än en stor. Ja, ska vi se om vi kan få fram nästa bild. Ja, men så tänkte jag säga lite grann om hur vi har jobbat och ta fram den trafikstrategin. För jag tycker det kanske är väl så intressant som själva innehållet. Och det här är ett uppdrag, vi har hållit på med det i 3 år. Kan tyckas länge, men måste säga att det har en väldigt bra process. Och väldigt lyx för oss tjänstepersoner att kunna sitta ner med en grupp ledande politiker. Och det är totalt sett då 15 stycken 2 timmars möten. Och vi har hunnit djupa och grotta i de frågor som de känner sig osäkra på eller vill veta mer om. Och har försökt jobba så mycket faktabaserat som möjligt att ta fram underlag och så. Vi har en majoritet nu som består av Centerpartiet, eller Socialdemokratiska säga som är störst då, och så har de med sig Moderaterna och Centerpartiet. Under den förra mandatperioden så var det en liknande konstellation, men då var det KD som var inne istället för Moderaterna. Men vi har haft 2 parlamentariska grupper. Nästan alla partier är med på detta, utom SD, Örebropartiet och Liberalerna som har valt istället där som inte stöder detta då. Men det är ändå en bred majoritet i fullmäktige som står bakom. Vi har varit ett gäng uppdragsledare från min enhet och också haft arbetsgrupper, gjort ganska många workshops med externa aktörer och jobbat väldigt mycket internt med kommunikation under den här perioden. Ska jag säga. Men just det här att få politikerna och oss själva i ett bra liksom, förtroendeskapande dialog tycker jag är väldigt värdefullt. Och som jag sa förut så har vi ett program för hållbar utveckling och vi har också en översiktsplan som vi har lutat oss mot väldigt mycket vad det gäller att sätta de här målen och så. I vår styrmodell så har vi inte åtgärder i strategierna så det behöver vi ta fram lite separata handlingsplaner för det. Men det vi kan se att nu när vi gör en ny översiktsplan så är mycket av det här som vi kommit fram till i trafikstrategin med rörelse i närhet och så går ju tillbaka in i den. Så att det som Åke från Leksand sa förut att planerna måste hänga ihop, det tycker jag att vi fångar i det sammanhanget. Sen kommer tillbaka till det här liksom som politikernas roller i det hela. Det är ju såklart de som bestämmer och som äger frågan. Så. Men jag tänker att det där är också väldigt viktigt för att inte det här bara ska bli ett dokument bland andra utan någonting som man faktiskt lutar sig emot och tar spjärn emot när man gör förändringar. Så det är väldigt viktigt att man har öppen kommunikation och att man verkligen står för de här ställningstaganden. Och det vill säga cred åt mitt närmsta kommunalråd Kim Alhoso då som socialdemokrat som säger så ja det blir dyrare parkeringsplatser har de lyft i rubriken här men då säger han att naturligtvis är tanken att bilåkandet ska minska för det är inget hållbart sätt att transportera sig. Och vi använder både morot och piska för att komma dit. Vi jobbar med kollektivtrafik, cykel men också med parkeringsåtgärder som var aktuellt den här intervjun gjordes då. Sen förhoppningsvis kommer de som inte behöver ta bilen och lämna den hemma och det är då mer plats till de som faktiskt måste åka bil. Och det har de skrivit ett insändarsvar där till höger också. Plats frigörs för de som verkligen behöver ta bilen. Det har hela majoriteten ställt sig bakom den insändaren så jag tänker att det där är väldigt värdefullt. Och också när andra aktörer kommer in, vi hade någon arkitekt som gick in i en stor debattartikel faktiskt och sa att så här ska man jobba, liksom, det är ett bra föredöme för andra. Parkering nämnde jag höjt avgifterna, eller man beslutade höja avgifterna. Där har vi moderat som är ordförande i teknik- och servicenämnden då. Han har också tagit upp det här tråden att vi ska inte använda skattemedel för att subventionera parkeringsplatser. Vi har annat i kommunen och lägga pengarna på en bilparkering. Och han säger också att jag har hellre en grön stad med träd, grönska konstnärliga utsmyckningar istället för långa rader med bilar. Och tänker det här är en liten förskjutning som inte bara Johan Kumlin har gjort utan som dels tycker jag vi har fått bra respons i den här parlamentariska gruppen. Ursäkta nu hoppa lite här. Men jag tänker att det här är också en större trend som pågår i samhället och kanske i alla fall hela Västeuropa. Att man ser att bilarna har faktiskt tagit lite väl mycket plats i städerna och att vi måste skjuta tillbaka en del av det för att städerna ska behålla sin attraktivitet och dragningskraft. Tycker Ulf Kristersson, du tycker det är väldigt fint här och så. Att kunna strosa fritt i en stad är minst lika stor frihetsupplevelse som att få åka bil precis. Ja. Sen så har man ju det här intressanta frågan tycker jag som kanske framförallt politikerna drabbas av, man ska säga. Det är ju lätt att få intrycket av ett
fåtal personer som ropar väldigt mycket så kan man tro att det finns en stor opinion emot. Och det har vi ett intressant forskningsprojekt vid K2. De har gått igenom en massa artiklar i vårt lokalpress Närkes Allehanda kring BRT-systemet då. Jag tror det var 280 artiklar eller någonting sånt där. Men det man kunde se i alla fall att av de inlägg som var emot gjorda av privatpersoner så var det så 5 personer som stod, tror jag, för en väldigt stor andel av alla inlägg. Så det är en mindre grupp som återkommer med kritik hela tiden. Och då är det viktigt att man håller huvudet kallt. Och som ledarskribenten Lars Strömman skriver här, så fort det minskar bilarnas utrymme, om så bara med 1 kvadratmeter, så kör bilpartierna igång sin stora kampanj. Då ska en ansvarsfull kommunledning hålla emot. Och det tycker jag att man gör. Men det är en väldigt bra insikt. Och istället för att bara lyssna på, eller man ska överhuvudtaget kanske inte lyssna på antal skrik i lokalmedia, utan fråga genom slumpvis urval. Vilket vi har gjort ihop med, som ni ser, Eskilstuna, Linköping, Norrköping här för ett par år sedan. Vad tycker invånarna om trafiken i de här städerna då? Och det som är blått här, då vill man att det ska vara mer plats för bilarna. Det som är orange, då vill man ha det står då som lägre hastigheter inom stadens centrala delar, och det innefattar också mer utrymme till gångcykel och kollektivtrafik. Det gröna är, om man läser underlaget, mer eller mindre som en bilfri innerstad då. Det skiljer sig lite mellan kommunerna och varje kommun för sig kanske är lite skakigt underlag, men drar man ihop dem till totalt så ser man ändå att det är en stabil majoritet som faktiskt vill ha den här förändringen som vi nu arbetar med. Och det har vi påmint om mer än en gång. Jag tycker det är en trygghet också att luta sig emot och våga lita på att det här är en bra grej. Sammanfattningsvis kring det här med hur själva processen fungerar, sett ut, så har vi använt, kan vi säga, den här boken som ni ser omslaget på, Handbok för trafikstrategiskt arbete, dessutom Boverket, SKR och Trafikverket tillsammans. Tycker väldigt bra, en väldigt bra grund att stå på. Inte följt den slaviskt så, men den är absolut att rekommendera om ni inte sett den. Men för att sätta ner de här, det blir 6 stycken punkter här då, tänkte jag bara ska säga dem då. Tankar tar tid. Bygg förtroende. Processen lika viktig som själva produkten. Jag tänker det får man inte glömma. Utan det är lätt att få igenom ett dokument ganska snabbt om man har majoriteten med sig. Men det är viktigt att alla förstår och kan liksom vara bärare av den när den väl finns på plats. Och då tror jag att en process som tar lite tid kan hjälpa till med det. Genomföra enkäter med slumpvis urval för att få koll på den tysta majoriteten. Den är ju som namnet antyder tyst, och därför är det viktigt att man verkligen försöker grotta i hur folk vill ha det. Vilket ju oftast är mycket mer i linje med hållbarhet än vad man kan få intryck av annars. Utgå från tillgänglighet och rumslig närhet utan bra fysisk planering går det inte. Eller det blir i alla fall otroligt mycket svårare. Det har varit bra att hantera stad- och landfrågan genom differentierade mål. Det är ju annars ganska given kritik att men ni som bor i stan kan ju det här, men för oss så går det inte. Nej, och vi har inte de förväntningarna riktigt heller. Men sen så jobbar vi en hel del med till exempel pendlarparkeringar och att det ska vara möjligt att gå och cykla. Även på landsbygden kan vi känna igen från Leksand problemet med Trafikverket att få en bra dialog där med prioriteringar. Arbeta med policypaket, alltså morot kommer med piska, annars så får man ingen bra förändring. Och viktigt att paketera, så att säga, peka på ansvariga nämnder, och man gör uppföljning och återkoppling. Försöker vi göra varannat år åtminstone, ganska omfattande, så kallar vi temarapporter, så här bokslut, så här, vad har hänt sen sist, vad står vi, vad borde vi göra mer för att komma vidare. Ja, den här bilden hade jag tänkt skulle också visas i 2 skikt då. Först ett torg fullt med bilar som var Järntorget som det såg ut före 2010. Här är Järntorget som det ser ut idag. En trivsammare plats, och där var väldigt mycket motstånd innan de där, vad det kan vara 60-tal parkeringar som försvann. Men jag har inte hört någon mer än någon enstaka ville ha bilarna tillbaka på torget, utan när man väl har gjort förändringen så brukar de flesta
tycka att det blir bra. Det har vi sett med BRT, som med trängselavgifterna i Stockholm. Det är ganska väl känt att det finns ett förändringsmotstånd. Men när man väl ser hur bra det blir så är de flesta med på banan. Det var min sista bild. Ska jag se vad som händer om jag stoppar delningen här bara. Stort tack Per. Vilken härlig optimism du går ut med också. Sånt gillar vi. Tack så jättemycket. Jag såg att vi har fått in en fråga men vi hinner inte med den. Vi ska raskt gå vidare. Jag vill bara passa på och berätta att vårt förra webbinarium, den här webbinarieserien, då pratade vi just parkering och bara parkering. Och de klippen finns, ni kan hitta dem via vår hemsida eller så kommer ni hitta dem på YouTube. Där ni också kommer hitta de här videoklippen i efterhand.